Som följande söker jag en vandringsled som är på en tillräckligt hög höjd. Och då börjar jag med att skriva in trail som sökord. Och detta efterföljs av 500. Jag vill alltså hitta en led som är högre än 500 fot men ändå under 1500 fot. Jag skriver två punkter och det övre gränsen och fit på slutet. Nu kommer alltså sökresultaten att innehålla sidor där trail, fit och en nummerserie mellan 500 och 1500 ingår.